Totalt 22 poäng då på 44 matcher. Kan Åkerström skjuta? Sitter i plocken och returen i mål! Så är Lyckåsen, skottet ifrån Eriksson. Han får sträcka lite väl mycket på sig för att komma till avslut. Och ingen avlåsning! Det är friläge! Här är det! Tingsryd med möjligheten här då att utöka till 2-0 om man får till det. Fransson. Det är mycket folk, det är bara att skjuta, höll på att säga. Och det gör Tingsryd också! Det är möjlighet för Olaver och han gör 3-0! Olsson kan lägga in den. Det där har varit signifikativt för Karlskoga. Just slarvet med pucken. Ah, det är... här är... Bra spelat och där sitter också! Olhaver. Han kommer in där framför mål och där sitter 2-1! Det är ett sånt förlängning hos när han löser en Åkerström. Offensiv lån. Lagerberg skickar den på mål och i mål! Några utav Åkerström med pucken och så faller spelet till höger och vänster in framför kassen. Westerlund får passningen och då har vi 2-2! Kunna ställa upp minuten kvar och det numerära överläget öppnar upp för Olsson. Spelar... Olsa tillbaka med pucken. Harry med klubban i isen och då har vi... Tingsryd via Eriksson. Runda kassen. Skottläge Lundmark utanför det turen mål! Tingsryd avgör med 39 sekunder kvar. Jag ska förlänga den sviten. Lermark vid pekningen. Här är Lagerberg. Jo, där sitter i krysset! 1-0 för Tingsryd. Hon skyndar sig på. Senjanov spelar vidare. Lundegård skjuter. Och pucken sen, någonstans där, men den sitter väl... Ja, var är den någonstans? Den är i mål! Olsson hade ju tittat framför mål. Åkerström skjuter. Och Nörsterbö får inte bort den längre än sådär. Och det där är bra spelat, Olsson gör mål igen! Ja, här då kommer läget för Nermark! Och då är det han som avgör! Första kedjan kommer här. Felix Olsson. Intressant läge nu. Olsson med bra passning och här har vi ett mål direkt. Och vilken fin press. Bräns med pucken tycker jag i Tingsryds försvarsområde. Här kommer en möjlighet kanske. Det är bra spelat och det är mål. Jonathan Harjo igen med pucken. Harjo kan skjuta. Ej mål! Han gjorde ju över 400 SHL-matchen. Oj! Jättechans! Och var är pucken? Den är i mål! Men det... Olsson för just Harjo då. Åkerström. Man ställer upp på nytt. Minuten kvar utan det numerära överläget. Åkerström lyfter på mål! Gersic. Lite mer på att de ser poäng just i numerärt överläge. Olhaver får möjligheten i mål! Åkerström. En hand och inte tillräcklig kraft och lyfter ner pucken för ny möjlighet och styrs den i mål! Nu måste man ju plocka Rosengren, det är bara 1.20 kvar. Två mål måste in. Olhaver hittar med den där passen till Ekman Larsson som spelar! Och vi har mål! Bra fart av Sjöberg. Nu kan vi se där. Puckarna hoppar och flipprar runt Tingsryd. Klubben med vilket mål! Vilket mål! Hoppande puck, svår att hantera för Åkerström. Sjöberg, och där kommer skott från Harjo och i retur från Ignatjev. Och där är Harjo och där är 1-0 för Tingsryd. Och så studsar den där. Levin kan få chansen. Håller i och fortsätter att hålla i och får tid att gå. Skott där, ställer i mål! Här då. Åkerström kommer nära. Ja, där sitter. Han kommer. 5-9 assist, ja. Och nu har han en assist ytterligare, den här vid första målet som Erik Norén gjorde. Bra spelat, direkt skott kommer, den går in. Två klubbar, ja, det är en klubba som är av i två delar. Såklart, det räcker så. Lundmark igen med direkt skott i mål. Då kommer 3-3 målet och då kommer utdelningen i spel 5-4. Han vill gärna få till det där skottet. Här då kanske det kan bli någonting och där kommer målet.
Det är Borg som gör det. Där är det vägen. Lagerberg håller pucken kvar i offensiv zon och här kommer ledningsmålet för Tingsryd och det är Lukas Isaksson. Ganska givet och en av de där möjligheterna hade ju inlånade Urenius. Och här kommer målet! Hörnet till Vasenius och Tingsrydspelarna där och bryter. Här kommer Lundmark i hög fart och Lundmark gör 3-1 Tingsryd! Kommer ytterligare ett mål kanske? Nej, ändå inte. Ja, här kommer nästa chans och här kommer 4-1 målet. Även han gjorde sin första match mot Almtuna senast. Nyförvärvet tillbaka i Tingsryd. Här kommer skottet från backposition och vilket skott! Som är skicklig just det här momentet, powerplay-spelet. När han väl får till det och får det att stämma. Åh, Harry! Kolla på Harry i mål! Nej, den är inte inne! Jo då! Här kommer en chans då för Liljegren Rungegård! Och då sitter... Den passerar offensiv blå. 10 sekunder kvar utav det numerära överläget. Fyller på där med avslutet i mål! Då kan man äntligen byta, men Åkerström sätter full fart offensivt. Hittar med den här passningen och då har vi 2-1 till Tingsryd! Boxspelspelet är då med Djurgården fortsatt med tryck och så slarvar man i uppspelet. Sen kommer han ju från båset här, Bäckstrand. Vad kan han göra? Kolla på Bäckstrand som gör 1-1! Här kan ju Tingsryd skjuta igen. Ja, det är till och med mål på nytt! Olsson. Sekunder kvar av powerplayspelet när Åkerström skickar mot Lindbäck. Retur uppstår och 1-0 Tingsryd! Emil Forslund! Och den där passningen, det är Lundmark och det är retur och det är 2-0. Bakom buren. Och det är en styrning av det bättre slaget, Harjo! Pucken i första momangen. Nu är det Tingsryd ändå. Lundmark tittar upp. Och Lundmark gör mål! Det är 2-1 för Tingsryd som har vänt. Kan han låsa fast den här pucken? Åkerström spelar bra! Tingsryd tar ledningen! Poäng i matchen så kommer det behövas. Träning i skarpt läge för andra matcher och här kommer ett mål. Mannen från Ontario. Och passningen går fram, här är läge för Olsson! Och det är reducerat! Oj, pucken upp i ansiktet på Nermark som verkar obrydd och hämtar pucken i hörnet istället. Lagerberg tillbaka till Nermark och det är mål! Det är en styrning! Forslund lurar i mitten, Eriksson bakom kassen. Åkerström i mål! Han gör sitt andra! Rejält spel utav Barklund. Magnusson. Tingsryd får möjligheter, här är det farligt. Och där är mål! Där. Åkerström laddar. Och retur, här är det farligt, det är mål! Gabriel Sell med säsongens andra mål. Som luggas av Eriksson som tar ny fart in i Västerviks zon. Skott utifrån. Kommer hemmalaget i andra våg då. Skottet är i mål till slut. I anfallszon Olsson rakt över zon. Sell. Där inne finns Netteberg planterad framför motståndarmålet och det är 2-0. Här är avgörandet slutligen här. Nytt skott, Ljunggren. Returen viktig och i mål. Tingsryd ligger på och här kommer kvitteringen till 2-2. Hoppet lever för bottenlaget. Jumbon Västervik som är reducerad mot Karlskoga i upptakten av den tredje perioden. Tingsryd får den här möjligheten i mål. Det är slarv. Hansson jobbar. Små marginaler där. Tappar pucken. Tingsryd istället. Åh, det där är snyggt! Vilket mål! Simon Åkerström har ju ett mäktigt skott. Vi har inte fått se det riktigt än i matchen. Här kan det bli någonting för Tingsryd. Rappskott. Kommer det till? Ja, det kommer i mål också.
Pontus Netteberg inne, Åkerström. Nu då, 30 sekunder kvar. I spel 5 mot 4 och den där pucken går i mål till slut. Och då har vi Netteberg med... får hämta den här pucken. Det gäller att han är först på den också. Men det är snabba Forslund. Forslund är snabb. Forslund är oerhört snabb och sätter den där pucken i mål. Ja, det blev inte så fint ändå. Från Kangas. Vi gör att Tingsryd får det här läget att kvittera. Det var bra spelat, heller ställt med avslutet. Mera Tingsryd här, en farlig styrning och returen är farlig. Och där ligger han kvar och pucken i mål. Pucken i mål och det jublas utan handskar. Åkerström. Ja, det är bra spel här, Lagerberg i mål! Lagerberg gör det där så bra och hoppar upp i plexit. Redo igen. Ja, det där är en lurig puck och den letar sig in. Men det är mer än halva. Tredje perioden kvar. Åkerström här. Och Åkerström skaffar sig det här läget. Och... på nytt. Jag saknar med Harjo som är målbäst i numerärt överläge för Tingsryd. Det är möjligheten via Olhaver. Försöker att spela via skridskorna på Ekmark. Semyonovs. Olsson för Netteberg i mål. Säsongen för Hellgren Smed. Som sagt, Tingsryd hade en puck inne i andra perioden, men bortdömt. Men inte här, för här kommer målet! Bidå, returen utanför. Eurenius var där. Lundmark jobbar åt sig pucken. Bra byte av den här Tingsrydkedjan. Eurenius spelar bra. Läge och mål! Vilket... Lagerberg navigerar sig framåt. Han är ju bra i de där lägena. I sin skridskåkning och det är mål! Det är kvitterat! Tingsryd Gabesell. Och Lundmark igen. Nu hänger ett mål i luften och det kommer här. Och det kommer från Gustav Olhaver. Olsson. Ja, ah, där sitter den. 1-1. Harjo samlar upp den. Vigli jobbar stenhårt. Forslund finns centralt. Passningen går mot Forslund. Pucken studsar i mål. Tingsryd leder i ACT-hallen i Västerviks jakt på poäng. Men det går liksom inte. Den där skickas i mål istället. Tingsryd. Olhaver. Olhaver sliter sig loss. Olhaver stänger definitivt matchen med 4-1-målet på det där sättet. Isaksson droppar. Värmhed. Där kommer målet. En klassiskt hockeymål som Åkerström, Harjo laddar, väljer passningsalternativet. Forslund framför. Här kommer skott. I mål! Åkerström laddar kanon och träffar rätt. Det var onekligen nära. Rydén såg inte pucken när den smällde in i ribban från Östmans klubba. Tingsryd svarar på det här sättet. Harjo framför mål och ser det mål, Tingsryd. Lukas Lagerberg beredd från sin pointposition vid blå. Olhaver drar in framför mål och det är så nära. Som har 50 sekunder kvar av matchen på sig. Men det ser ut som att ja, det blir så. Tingsryd vinner, Olhaver gör mål. Tingsryd är annars seriens näst bästa lag i power, eller i boxplay. Här får man ett gratis läge och målet kommer. Bra Netteberg. Bork tar sig fram på högerkanten när han pucken till den mitten. Titta där, styrning i mål! 35 sekunder kvar. Netteberg här nere, vi förlägger mållinjen. Skott in framför mål. Netteberg, uppskott kommer. Och det är tur, målet är öppet och målet kommer! Sell, målskytt senast. Släpper mot Harjo. Harjo tar mot mål i mål! Bergström. Och där fångas pucken in i Eurenius i mål! Åkerström laddar! Den visste var den satt! Pang sa det när Tingsryd kvittera. Anton Svensson. Bra utav Forslund. Ska han få iväg ett läge? Ja! Han får iväg ett skott i det där läget! Nermark. Netteberg.
Kan det komma skott nu? Ja, det blir mål direkt. Tingsryd går för 4-2. Här kommer målet. 4-2. Målskytt Lukas Lagerberg. Kommer med fart här in i offensiv zon. Ja, det är inte långt ifrån. Från Jakob Lundegård och det är farligt och det är målet. Till Oskar Lindgren som inte får, ja, får ut den ur zon. Här kan Sell komma, öppna sig ordentligt och då är det målet. Kommer gästerna med fart igen. Nytt försök ifrån Sell. Ja, kan det bli ännu fler chanser och då blir det mål. Gabriel Sell återger Tingsrydledningen. Här kommer man nära. Harry och väljer passning. Netterberg, Åkerström, Tingsryd behöver få dit den där reduceringen och den styr i mål. Tingsryd spelar bra. Norman där går i mål. Där finns det en uppväg i mål. Harry. Tre raka mål av Tingsryd. Ja, starkare Olhaver. Använder ena näven för att flytta lite grann på Johansson. Och den andra för att spela loss pucken. Sell då till bort och där är Olhaver. Och då är det kvitterat. Trots att Ove Nilsson jobbar väldigt intensivt med sin klubba. Harry och den passningen, Sell i mål! Ja, mycket tjusig passning från Harry. Wiklund, bra arbete Eriksson. Titta på Lundmark på bort, det är 3-1! Och det kommer inte gå vägen. Här är Forslund mot den öppna kassen. Mot Lerby. Han får hjälp här. 4-1. Som sagt, man behöver ha nästa mål. Lagerberg. Släpper pucken vidare för styrning här. Och här kommer möjligheten i ribban på returen. Öppet mål och så är det mål. Spelar bra försvarsspel här. Det är skottet utifrån mitt i den här returen. Och då är Åkerström, returen då. Inatchev håller undan för det här läget, kanske i mål. Sell spelar och så in med den pucken och returen då i mål. Här är det 4-3. Nere från Eurenius. Nu är det farligt Tingsryd och nu kommer reduceringen. Löser den situationen på ett bra sätt. Lagerberg vidare till Sell. För styrning och så pucken i mål. Gustav Olhaver. Melker Eriksson mot Lundmark. Och här kommer 2-1 för Tingsryd. Nermark framför kassen igen. Skott kommer i mål. Simon Åkerström. Ja, det går inte att ta det där skottet. Nermark. Netterberg här då Felix Olsson. Olsson skjuter i mål. Sting. Brytning Melker Eriksson. Ska han göra mål för Tingsryd? Westerlund fanns där. Korå. Och till slut så är det Isak Hellerstedt. Ja, det är bra gjort. Eriksson skjuter. Korå påstår på returen igen där igen då Melker Eriksson. Sell tar pucken. Sell är en av de snabbaste på isen. Slarvigt här. Ger borta laget chansen och den pucken sitter. Sista omgången på fredag. Och här är det friläge för Lagerberg i mål. Tingsryd kvitterar. Hellerstedt hittar passningen, tar byte. Och titta här, det var en bra passning. Harry och det är 2-2. Vem är... En spelare Tingsryd gärna vill ha i skottläge förstås. Åkerström bombar på och då är det reducerat i Dackehallen.